Fortfarande i guldstrid, och nu fick ju gå här en enormt fin möjlighet att rycka i guldstriden. 2,5 framåt med hel skruv avslutar hon den näst sista omgången med. Där har vi världsmästarinnan, trots att Åtström någon gång. Ja, hon har hoppat väldigt bra hittills, så den här 2,5 med helskruven är ju i stort sett nästintill felfri. Bra träff på svikten, fin markering, tidigt färdig i skruven och sen en bra linje. Kanske viker in hakan lite grann som gör att hon inte riktigt blir helt rak utan hon rullar i lite grann. Men, vad fint hon håller ihop fötterna. Ni ser att hon lägger den ena foten uppe på den andra för att hålla ihop benen. Det är väldigt taktiskt smart av henne. 78 efter 2,5 var den nya. 303,75. Och där ryckte hon och talade om för andra att det är jag som är världsmästarinnan. Oj, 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 vad svårt det kommer bli att ta henne nästa år.